till det var det. Visst. Åh, satan. Helt jävla rätt. Ja. Dra snabbt. Nej. Jo. Vad där bort hit. Aj, baj. Alltså. Det är inte rätt. Du behöver hjälpa lite. Nej, det är lugnt. Det går bra. Vet du vad du ska göra? Nej. Ska jag göra det? Nej. Ja, men, Då vaknar jag hela det är nacken. faktiskt rätt. Det är så. Man ska göra så. Ja, jag vet inte. Om du tar bort handen så gör vi det. Nej, aldrig i livet. Okej, tack för det. Ja. Vi gick det bra där på slutet? Fick ni ihop det? Bra.